och här kommer kretsen kring hästen som har gjort jobbet. Att han flyter så bra för han nu, att han travar nummer 6 Klinger. Stian Eilefsen i spetsen som tränare, och vi får ta ett par ord med de här. Kom upp här du först, Stian. Här kan du stå. Stian, vad har ni mellan skalmarna här? Nej, han har skuffat mig fryktlig fram till idag, så idag fick vi visst lite vad som han kan. Det såg verkligen ut som ni njöt när ni gick här mot vinnartribunen. Ja, vad rusade genom kroppen? Jag orkar inte tänka på det nu. Det här betyder mycket, förstår han näst. Han står mig väldigt närt. Jag har varit i rappkäfta och stor i käften och sånt och sagt att det är den värsta hästen jag sitter bak någon gång. Och han har strulat i lopp och gjort det vanskligt. Så bestämde vi oss idag för att vi måste ha ett svar, för det är Märta Louise kval i Norge nästa söndag. Så vi måste se om vi skulle dit eller inte. Var därför det gick så undan där framme? Var det alltså planen för att testa mot större uppgifter? Ja, vi skulle ha svar idag om vi skulle ha det som mål eller om vi måste sänka skuldrene nå och köra lite vanlig lopp då, för att se om man får honom att stole mer på sig själv. Men idag visste han verkligen vad som bor in. När man sitter där hemma, tränaren, du ser ju i loppen också, det är ju en riktig talang. Men när det väl lossnar som du gjorde idag, alltså, vad är det som rör om där inne? Nej, det som har varit, han har ju varit en slöv typ och aldrig gjort mer än han skall någon gång. Och det har liksom flytit väldigt bra, men så begynte vi att starta, så rotade han sig bort på Åmål och så rotade han sig bort hemma på Momarken. Och så har det liksom bara varit stang ut. Nu prövde jag en senare själv och varma bra, prövestarta bra, och så kom jag upp bak bilen så var den helt stiv. Så det har varit väldigt frustrerande, men det stod bättre nu. Jag förstår att ni siktar mot de stora loppen, för du sa ju innan här att det är den värsta hästen du har tränat, den bästa. Ja, absolut. Det känns inte ut som han har någon bomb, men det är ju när du kommer i löpsbanan du får svar. Jag sa att Ole Johan var inte förnöjd med varminga idag, och så sa jag det att det ska aldrig mer säga att jag har en som jag är bättre än de andra, för att den här plagar mig väldigt. Ole Johan Öster får komma också. Grattis, Stian Eilefsen. Tack. Ole Johan Östre, du höll inte igen idag, och ni har ju pratat om den här hästen. Det är nog extra. Vad var det du kände idag som ni fick svar och kvitto på? Ja, han verkade mer säker ifrån start och sån idag. Han ville inte vara med helt bak bilen, men han gick väldigt bra när han fick kört några meter, och det kändes så väldigt, väldigt bra ut. Och Stian ville ha ett skickligt banjobb på honom idag, och att han fick gå lite ordentligt underveis. Så körde, prövde att hålla ett bra tempo hela vägen, och han kände stark och bra ut till mål. Är det den bästa treåringen du har kört om man ser till talangen? Du har ju vunnit många årgångslopp. Har den det där lilla extra för att kunna vara med i de stora loppen? Ja, alltså sån kapacitetsmässigt så är han nog ganska väldigt, väldigt bra, men han har ju hängt lite efter med löpshod eller vad jag ska kalla det. Det har liksom inte gått helt på skinner och trängt lite mer tid kanske, och Stian har finnit skicklig ut av det nu. Idag var han otroligt bra, så hvis han, hoppas att han fortsätter den fina utvecklingen och fram mot de löpar som är nog riktigt pengar att köra. Det var Klinger det. V75-4 imorgon. Hör upp nu, gott folk. Trolltundra, ett hemmahopp som är spelat till 1%. Där dyker han upp, Ole Johan Östre, ensam på volten från 20 meter. Kan ni försvara det här hemmahoppet och ta hem loppet rent av? Ja, jag hoppas ju att vi ska stå för lite mer än 1% i alla fall. Och det är en bra häst i bund och grund, och har dagen och ja, var lite klart med löpsupplägget, så kan det nog vara med långt framme, i alla fall mer än streck, eller procenten är per dags datum, men ja, det ska klaffa mycket också för tillägg. Den är chapp, den är snabb i bena, det kan man lugnt säga, så farten finns där. Ja, ja, vi har fina förutsättningar att få en fin resa, och så med lite tur underveis hoppas vi, så kanske vi kan vara med och överraska lite. Tack för showen och stort grattis, och såklart lycka till imorgon också. Tack så. Ole Johan Östre, Stian Eilefsen och såklart Klinger. Lägg det namnet på minnet.